om Paolo Roberto. Vi försöker förstå vad det är han inte fattar. Okej, okay, så för er som har missat det här, Paolo Roberto drog ett harmlöst skämt på Instagram där han sa att bröst är ett bevis på att män kan fokusera på två saker samtidigt. Vilket uppenbarligen är ett skämt på mäns bekostnad. Men istället så tolkades det som sexism, sexism, sexism som leder till våldtäkter. Jag skojar inte, det var Filip Hammar skrev på Twitter. Det hela började med att de tog med Gudrun Schyman i programmet och ja, vi kan väl kolla på lite av det de sa. Det var hans, så att säga, hyllning. Kampen går vidare! Ja, det får man ju säga. Men han är ju en väldigt macho typ. Ja. Man kanske inte ska räkna det. Räcker det att beskriva något som, det där är inte ens, det är ju beyond macho på något sätt. Ja, det är sexism. Ja, just det. Ja, det är precis vad det är. Ja, ja, det är sexism. Jag är nästan 70 år gammal och jag har ingen kontakt med vanliga människor och därför bor jag i ett vitt område. Könsstympning är någonting som svenska män håller på med. Oh, har ni hört talas om de där balkongmorden? De där hedersmorden? Det är fruktansvärt att något sånt kan hända i ett svenskt villaområde. Svenska män är talibaner. Yeah. Ja, nej, men det är ju sexism. Jag vet ju inte hur mycket jag vågar ta i här, men det är det ju. Och det är ju rent ut sagt förjävligt, är det, att man lägger ut en sån grej. Och det är ju ännu värre då om det är väldigt mycket män som skrattar åt det. Ja, yeah. Humor är förjävligt. Är det här vad unga feminister vill rösta på? Humorlöshet. Paolo är sur. Ja, han är sur. Ja, idag så publicerar han ett nytt Insta-inlägg då med en bild där han ser tuff ut och han skriver... Han ser tuff ut. Om jag inte visste bättre skulle jag tro att ni två blir rädda av att råka se era egna kukar. Det där är inte ens, det är ju beyond macho på något. Vadå macho? Han har bara ett sinne för humor. Jag känner mig lite så här frustrerad. Kan du bara liksom förklara för Paolo varför det inte är okej att lägga ut en sån här Insta? Varför det är kontraproduktivt? Kan du förklara varför skämt är dålig sak? Kan du göra det? Kan du förklara hur skämt leder till våldtäkter? För jag tror inte folk fattar det. För de är inte lika smarta som vad vi är. Så kan du bara förklara det? Vi som kämpar mot sexuellt våld och för samtycke varje dag ser ju hur det här hänger ihop i en tydlig våldspyramid. Men han tycker att jag ska inte bli för akademisk. Akademisk? Är det ett annat sätt att säga att jag fattar saker som ni vanliga dumma bönder inte fattar? Jag har läst på om det här, okej? Okay? Jag är expert. Och jag förstår hur saker hänger ihop på ett sätt som ni inte riktigt fattar. Feminister är i princip den könsrasistiska variationen av Alex Jones. Eller David Icke. Jag ska inte bli för akademisk. Du tycker att skitsnack är akademiskt. Du går på en högskola och du läser en massa vetenskap som kallas genus och så tror du att du är upplyst. Det här är ju överklasskräket i ett nötskal. Vilket jävla klassförakt. Ja, men vanliga människor förstår inte hur liksom skämt hänger ihop med sexuella övergrepp. För våldtäkt är jätteroligt. Och det är därför du vet, det finns ett samband där. You know. Yeah. Hans sexistiska skämt gör att någon annan tycker att man kan få stirra på någons patte, någon annan vill klämma på den och någon tredje vill ha sex med någon som inte har visat att den vill. Det är en del av samma struktur. Ja, yeah, för när man skämtar på mäns bekostnad så leder det till alla saker hon sa. Ja, eller så kan man tycka att någonting är kul utan att lägga in en värdering i det. You know. Det kan vara för att någonting bara är witty, eller så är någonting roligt för att det ligger lite i det, eller så är det kul just för att det är fel. Det är ju det som brukar vara fröjden med rasistisk och sexistisk humor. Att, fan, så där får man inte säga. Paulos skämt var roligt för mig, för att jag kan känna igen mig i det. För att män är faktiskt så pass enfaldiga. Ibland beter vi oss åt som vandrande kukar. Bara... Jag kan inte fokusera på två saker samtidigt. Däremot så är det väldigt lätt att fokusera på bröst. För att jag är ett dumt djur. Och vi är alla dumma djur. Kvinnor är dumma djur också. Så liksom när man skämtar om män, då säger man vissa saker. Och det är roligt för att det är sant. Och när man skämtar om kvinnor skulle man till exempel kunna säga att om flyktingkrisen hade sett ut så här, att det var en majoritet av kvinnor istället för en majoritet av ensamkommande män, då hade feminister varit emot invandring. För kvinnor hatar konkurrens! Och du vet att det stämmer! Snygga tjejer brukar bli hatade av andra tjejer. Enbart för att de är snygga. De kan ha hur härlig personlighet som helst. Spelar ingen roll. Det blir fortfarande... Hugg i ryggen och sprida rykten och drama, drama, drama. Så på så sätt så kan man tycka att något är roligt utan att samtidigt anse det vara moraliskt försvarbart. Det är okej att skratta åt dåligt beteende ibland.
Det gör det lättare att smälta beteendet. Det här är det sjuka med feminismen. Man vill ta precis allting, vare sig det är ett skämt, en tavla, ett tv-spel, en film, precis vad som helst, och läsa in jättemycket värderingar i det för att bevisa att min ideologi stämmer. Jag har en poäng. Så kvotera in mig i en bolagsstyrelse och ge mig gratis pengar. Ge mig massa bidrag. Jag vill ha privilegier som ni har, ihop med de kvinnliga privilegier jag redan har. Det vore jämställdhet ifall jag har alla privilegier och ni inte har jättemycket. Men han är ju mycket för att man liksom manskillen så, men han, alltså jag fattar inte, han narrar ju män, alltså han befäster ju två stereotyper, att män inte kan behålla två tankar samtidigt och bara tänker på sex, så att jag tycker att han ska sluta vara taskig mot män helt enkelt. Varför? Hur går det här ihop med ditt snack om kvinnor? Ena sekunden så var det kvinnor som var offrena, och nu är det männen. Nu är det de stackars männen som är offer. Feminister vill alltid både ha kakan och äta den. Och ha kvar den. Samtidigt. Hur ska man då, vi kan ju inte räkna med att Paolo kommer backa. Han säger, nej, han det tror jag backande. Inte. Tänk om han är en pudel. Men jag hade för mig att Paolo... Gråtande kommer han in bara. Jag hade fel. Märker du besvikelsen i hans röst där? Fan, vi kan ju inte räkna med att vår sociala utpressning kommer fungera. Vi kan ju inte räkna med att de här skampåletaktikerna funkar på alla. Jag menar, om någon inte liksom känner att de har gjort något fel, då förlorar ju vi all makt. Fan, han har ju integritet. Och han står för sin åsikt. Och det är inte bra. Det är inte bra för oss som feminister att folk tycker olika, att de är individer. Det är väldigt problematiskt. Och heteronormativt. Okej, så om allt det inte vore sjukt nog, så fortsätter det. Det är liksom, det finns en utveckling på det här. De har tagit det ett steg längre. Vi har ju hållit på lite grann med Paolo Roberto som har uttalat sig. Vi noterade tidigare idag här att David Hellenius likade, han valde sida. Han valde Paolo Robertos sida. Titta här. Han likade alltså bilden David där Paolo Hellenius pissar på oss. Ja. Paolo är en militant antifeminist och den likade då David Hellenius. Ni vet, det är faktiskt möjligt att gilla det någon har lagt upp utan att ta över precis alla åsikter de har och alla saker de någonsin har sagt. Ni kan väl messa Hellenius lite snabbt, ganska snart, och bara säga så här: du har chansen att avlajka innan programmet är slut. Bli en Donald Trump. Ja, messa Hellenius nu, så får vi så fan ta ställning. Får du göra det i reklambreaket, gör du det? Okej. Får han bevisa det? Vi ska kolla detta innan programmet är slut, det är en cliffhanger av Guds nåde det. Missa inte! David Hellenius har fortfarande likat bilden. Det här är helt jävla sinnessjukt. Vad är det de använder sitt tv-program till? Kontakta honom nu, skicka sms, få tag på honom, kontakta honom nu direkt och kräv att han gör avbön för sitt kätteri. Han ska bevisa att han inte står på Satans sida. Filip och Fredrik använder alltså sin plattform på rikstäckande tv för att jaga oliktänkande och se till så att alla rättar sig i ledet. Det här är en sån där magisk stund där liksom någonting händer som både Hitler och Stalin hade varit helt överens om. Och bara säga så här, du har chansen att avlajka innan programmet är slut. Men kan man avlajka? Ja, det var bara att en gång till. Så han har 12 minuter på sig. Lägg av, för jag har råkat lajka Donald Trump 3 gånger. Jag följer och tänker hela tiden. Kolla på oss fucking, vad fan hände där? Såg du det där minspelet? Vad var det där för slags reaktion? Kolla på det igen. Va? Det här var ju allvarligt. Sa du nyss att du röstade på Hitler? Tror du han har läst? Jag tror inte det bara sitter, man sitter och scrollar. Men kan inte göra så här? Det kan ju vara ett sätt att få likes tillbaka, jag har förstått att folk jobbar så. Jo, för det händer, ibland så tänker jag så, nu måste jag likea för jag har inte likeat på flera månader. Och då så kan det bara ryckas. Jag kan inte tänka mig att han tror det. Det har gått sådär. Ja, det har gått bort. Cringe. Alltså, jag älskar hur de försöker bortförklara det. Men man kan ju absolut inte ha med Paolo Roberto. Han kan inte liksom ha klickat för att han typ gillade budskapet om yttrandefrihet och att liksom politisk korrekthet har gått för långt. Det kan absolut inte handla om det. Han kanske försöker vinna en like tillbaka. Det är ju ett rimligt scenario. Det är ju långt mer troligt att Paolo Roberto bara vadar igenom 20 000 likes varje dag och liksom väljer ut vem man ska ära med en gillning. Det är mer troligt än att någon faktiskt köper hans fruktansvärda åsikter. Det enda Paolo sa var att det här landet är för känsligt. Jag tror de flesta människor skulle klicka like på det. Jag ser inte vad som är kontroversiellt med den åsikten överhuvudtaget. Och det vi kan se här är ett prima exempel på vad det krävs för att vara lyckad kändis i Sverige. Du måste suga kuk.
Du måste suga väldigt mycket PK-balle. Det räcker inte med att du suger PK-kuk. Du måste ta kulorna i munnen och gurgla dem och säga mångkultur, massinvandring. Och sen vänder du på personen och gör igenom en reach around. Och så liksom säger du, ålderstester är rasistiska. Och när vi kommer tillbaka så får vi alltså då, antingen är David Hellenius pro-antifeministen då Paolo Roberto. Feministen då Paolo Roberto. Eller så är han pro-sunda feministiska män. Jag David. Sunda feministiska män. Feministmän brukar vara äckliga sin i helvete. Kommer du ihåg den här feministen som erkänner att han brukar tafsa tjejer på arslet? Sen skyllde han på patriarkatet. Eller den där feministen som erkände hur han brukade förgripa sig sexuellt på tjejer i skolan. Och sen blev han feminist och skyllde det på patriarkatet. Eller varför inte den här polisen som låg i spetsen för feminism och jämställdhet inom poliskåren? Och sen kom det fram att han brukade våldta och knulla 14-åriga horor. Det spelar ingen roll vad du säger att du har för värderingar. Och det spelar ingen roll vad du har för stämpel. Det enda som spelar roll är hur du beter dig i praktiken. Det verkar inte finnas något samband mellan feminism och bra beteende. Feministen då Filip och Fredrik, är det verkligen rätt människor att problematisera kring skämt? Ena dagen så nazistmobbade de en tjej från Robinson. De lurade henne till en intervju under falska föreställningar. Hon var inställd på att det var en seriös intervju och de såg till att klippa om saker för att framställa henne som nazist. Och nu är de feminister. Ja, plötsligt. Det måste bli väldigt förvirrande inuti den där åsiktskorridoren. Ibland tänker jag så, nu måste jag lajka, för jag har inte lajkat på flera månader. Och då så kan det bara bli en Donald Trump. Det är en väldigt desperat bortförklaring. Man märker att de båda två säger dum skit och de vet om det. De köper inte skiten de säger. De leker dumma. Bra skådisar, men inte så bra skådisar. Men det är genuint obehagligt. Jag menar, det visar ju hur fruktansvärt snävt det är att vara kändis. Vi kan absolut inte utgå ifrån att ens de flesta kändisar uttrycker sina riktiga åsikter majoriteten av tiden. I Hollywood så kan man inte ens vara höger och förvänta sig att jobba. Ifall man är konservativ så måste man dölja det på samma sätt som folk brukade dölja homosexualitet på 40-talet. Detta reflekteras till och med inom svensk stand-up. Komikern Aron Flam sa att det var extremt svårt för honom att få igenom skämt som slår mot vänstern när han jobbade på public service. Men skämt som slår mot högern och liberaler var det inga problem med. Och det säger någonting. Det säger om vilket grepp godhetsvänstern har över kulturen. Jag menar, uppenbarligen finns det undantag. Paolo Roberto är ett undantag. Katarina Janouch har också blivit ett undantag. Och jag gillar det som hände med henne när hon gick ut i en intervju och sa att Sverige har problem. Och massmedia svarade med att försöka skapa ett hatdrev mot henne. Och istället så ökade hennes bokförsäljningar. För att folk ville stötta henne och liksom säga tack för att du står upp för någonting. Tack för att du säger som det är. Tack för att du inte liksom bara glider med strömmen som alla andra döda fiskar. Och det är precis det vi borde göra med Paolo Roberto också. Visa honom stöd. Köp en av hans böcker. Ge honom en like. Ett sätt att bekämpa politisk korrekthet är att visa att det lönar sig att inte vara politiskt korrekt. Din inkomst kommer inte försvinna. Din popularitet kommer inte försvinna. Du kommer inte få en mindre följarbas. Kändisar har faktiskt ganska mycket inflytande i samhället. Folk konsumerar underhållning i högre grad än vad de konsumerar politiska debatter. Och därför så formar underhållningen politiken. Och inte tvärtom. Eftersom politiken utgår ifrån kulturen. Folk får mer information och perspektiv från underhållning än vad de får från politiken. Och därför är det väldigt viktigt att stödja kändisar när de kliver utanför åsiktskorridoren. För att det påverkar. Så se till att visa stöd på vilket sätt ni än kan komma på. Och det sammanfattar vad det här handlar om. PK-eliten är så desperata att behålla sin kontroll över folks hjärnor att de gör bort sig mer och mer här. Så de kommer förlora